Ja, det var du som... Hei! Det var Harry som talade. Jo, morgens, morgens. Morgens. Du ska ha den andra ut att du kan sitta. Hur känns det? Dåligt. Måste vilja hinna få luft. Ja. Livet är sådant. Vet du vad man glömmer bort? Datumarna och dagarna. Ja. Kan du sova bra om natten då? Va? Kan du sova om natten? Emellan. Mm. Ja. Emellan kan du veta vad nätter som är. Som inte alls sover. Nej. Men sen kan jag sova igen som inte vet var jag är. Du har ju varit med om kriget. Och har... Båda krigen. Ja, och de båda krigen hette... Vad hette de krigen? Vinterkrig och fortsättningskrig. Ja. 40 for in i kriget. Första vinterkriget. Ja. Och for till Vasa. Och därifrån till Vilmanstrand. Ja. Och därifrån igen till... Till vad fan heter han? Du ska visa det där krimskramset. Va? Nej. Jag tänkte visa det till honom. Tapperhet. Där är Kekkonen. Och där är Kekkonen. Och där är Kekkonen. Och här är Mannheim. Är det bra så? Det är fint, Harry. Det är inte alla som har det här. Nej. Det är jag endast här i Ålskila. Diplomen är inne på väggen. Ja. Det följer det diplomet dem. Men mest sätter jag... Värde på Mannheims. Ja. Det kom då på vinterkriget 2. Första och sista. Ja. Hur länge låg du i fronten då? När jag låg... Ska jag säga nu... En halv månad, 45 år.
Nå hann man se, oi, oi. Ja. Oi, oi. Ja. Inte var det roligt? Nej, men nu gick det när man kom in i det. Ja. Du vet att när man kommer in i så går det. Først var det verst, men vet du, til eksempel vi kom til vinterkriget, så kom jeg til Vasa, fra Vasa, så kom jeg opp til Viborg, og der kom vi ut til linjen, og det der, før Viborg, hit og i Viborgska viken. Och det där, och det var vinter och kallt. Vi var sommarklädda när vi kom hemifrån. Och fick inte några andra kläder. Utan när vi kom sen till Viborg, eller där till, som vi lastade av i skogen, så det där. Så då blev det var ju mellan 30-40 grader kallt. Och då var jag och blev satt att vakta vägen ner till linjen. Och andra enkavar blev till vakta mot Viborg. Och en del lagade skjul utav granris till kors och testarna. Och vi frusit granrisa att ligga på. Och jag blev första gången jag var man kom igång var i någon när man inte hade varit med i en sån en begravning. Och jag kom sen på det var en skogsväg som gick till linjen. Så gick jag och tänkte jag för mig själv att hur har de vedrar här i skogen och täckt? Jag gick fram till den där raden, lättade på presenningen. Det var lik, huvud och fötter. Jag blev så rädd, jag gick baklänges ganska länge, måste jag. Det var första gången jag blev rädd. Och första gången jag såg alltså. Man blir nog piss i huvudet. Men baklänges gick jag för att jag hade gevär. Vad fan ska det lika med sig då? Lika med. Barn i 20 år nästan. Var en 20-åring vet ingenting. Det gäller. Men det var första gången som jag har gått bak medvetet. Vi hade retirerat ända till
stenarna. Så det där. Villaniemi tog det slut. Där kommer Villaniemi kommer bryggan ifrån havet, ifrån Björkö. Och det var sista plats som vi såldes. Sen fick vi komma bakåt så att jag var förlagd i Morikala. Så där var vi sen förlagda i Morikala. Och därifrån sen så, när vapenvilan blev, så lastade vi i Fredrikshamn och for till Åbo. Och från Åbo for vi till Åland. Fortsättningskriget då, vi ska gå vidare från vinterkriget. Fortsättningskriget slapp jag fem emellan. Jag skulle klippa den 11 november skulle jag klippa, men jag slapp. Så du blev direkt från första kriget till andra? Ja. De hade oss på sån där pimsningskurs till Skogby gamla såg. Och bäst som det var så kom det order att lägret upplöses. Och så var vi utsänd till de där holmarna där ute om Ekenäs. På sommaren blev jag första gången sårad, lätt sårad här i benen. Andra gången blev jag i förrän vi kom till Hansarhall och Tenhörra. Då fick jag huvud. De tänkte lägga åt mig att dra slapp fast, men de fick inte löst. De fick inte så mycket. Ryssen fick inte så mycket material. Det var söder om Karrumäki. Så där hade ryssarna ett kompani flickor, 20-åringar. Och det var de värsta jävlarna. För de lovade judarna inte, fast inte de var sårade heller. Så de måste granskas hela tiden. Lever du din satan eller fick den en karamell i huvud. Sen hade vi en Lindberg från Borgå, så han tog en till fånga han. Och så trodde han att han skulle få ha den. Så sa han, nej jag tar åt mig städerska, sa han. Så sa han, fan jag ska ha det. Nej, sa officeren, upp till kompanien med den. Och i tannan, knasson och i tannan något, utan han fick kvinnor iväg. Jag skulle räkna steg på något sånt. De var lite värda lite. Thank you.
Ja, jag gav många jag vet det. Jag hade hela tiden på bältet. Jag var maskingeväskytt. Så jag tämde många band jag. Där vi var för en ten, det slutade i antal av tenharra. Så då sköt jag ut 7 bälten till maskinvärde. Du har aldrig behövt se fienden i öga? Jo, många gånger. Vet du när man var rev av korsdörren och kastade in en 3 kilos kastpanus, då såg man nog ryssen i ögonen och sa att det gick goda smällar. Kasta granater in. Ja. Det var kassafönnen. Det var trottyr i alla fall. Sen var vi, man hann ju under för att och lade gå hem någon gång med när det var patrull. Jo, sen hände att man hamnade med ett vetter på patrulluppdrag i bakalinjen. Och så hamnade man någon gång med när det skulle föras över. Då var pionärerna och öppnade taggtråden i stängslet så att det blev renna. Så man slapp in och så får man på natten. Tastade in och det var en plats som var en 4-5 sökte så. Under, det var bestämt en var vi skulle vara och vänta, vi skulle ha fångar. Mellanåt fick vi och mellanåt inte. Och då var det att ge dem med en strumpa med aska i ögonen. De såg dem. Var det goda tider? Tänk att man har hållit ihop så länge. Ja. Och idag är du 94 år. Jag fyller snart då. 3 september.